här, Jesus. Varenda gång vi träffas på det här sättet och vi lovsjunger Gud, så bygger vi en tron dit han kan komma och sätta sig ner och regera i våra liv. Amen. Hur många här inne tror att Gud har någonting att säga till dig rakt in i ditt liv och i din situation den här förmiddagen? Låt oss då uppliva våra hjärtan och förbereda oss för att höra ifrån himlen. Bibeln säger att vi upplivar vår invärtes människa genom att be i den heliga ande. Då ska vi bara lyfta våra hjärtan, lyfta våra händer och bara be i den heliga ande. Låt den heliga ande röra sig i ditt hjärta. Förbereda ditt hjärta för ordet och för anden som du ska möta den här dagen. Ola shila baba bara simbrendele kilada. Ramala sole kila mambala sondele kideya. Ramala sikele bebe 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 bendolo korodo. Rosten brela ndala kiriste. La mala kila mama mara sondeya. Mala shtele bem randala korodo. Fare vi bere. Kom med din ande, berör varenda hjärta här inne, Herre. Kom med liv, Gud. Kom och tala ditt ord. Och när du talar ditt ord, Herre, så ber vi att det ska landa i god jord, växa upp och bära frukt som blir bestående. Vi prisar dig för detta i Jesu mäktiga namn. Och allt folket sa, amen. Ska vi ge Jesus en stor härlig applåd den här förmiddagen? Tack Jesus, tack Jesus. Tack Jesus. Jag ska vara så välkommen till Europakonferensen. Jag heter Joakim Lundqvist. Jag är pastor i den här församlingen. Och väldigt, väldigt glad över att vara det. Det är också roligt att få in... tack så mycket för det. Roligt också under den här veckan att få in talare nu som kommer till oss från många olika håll. Vi har Larry och Melanie Stockstill som har kommit in här och är hos oss första dagen. Larry kommer att tala imorgon och på fredag. Låt oss hälsa dem riktigt varmt välkomna. So happy that you're here. God bless you. Sent by God and we receive you in Jesus name. Och alla ni som var här igår, ni vet vad ni är beredda på just nu. Vi har pastor Jensen Franklin och vi möttes för några år sedan då, som han nämnde igår, i Nya Zeeland. Vi predikade på samma konferens. Och ända sedan dess, 3-4 år sedan, så jag väntar på ett tillfälle att få bjuda in honom till Livets Ord. För någonting här inne sa mig att det här kommer att bli så fruktansvärt bra. Och ni som var här igår kväll, var det fruktansvärt bra eller? Helt makalöst! Underbart! Tack Jesus! Tack Jesus! Det är ljuvligt när man får besökare och gäster på besök. Men när en besökare, en gäst, blir en vän och blir familjemedlem på en och samma kväll, då är det något alldeles, alldeles speciellt. Pastor Jensen är pastor i Free Chapel i Georgia. Han har skrivit många böcker som har spridits ut över hela världen. Leder ett starkt barmhärtighetsarbete utifrån sin församling. Och är en underbar gudsman som vi hade förmånen att få lyssna till igår. Och förmånen att få höra nu på förmiddagen. Han kommer också tala på ledarseminariet 13:00. Så kära församling, alla besökare. Låt oss ge en riktigt varmt välkomnande till Jensen Franklin. Thank you so much. Thank you. Tack. Before you're seated, give Jesus one more big praise. Would you? He's so good. Jesus en gång till innan vi sätter oss. He's so good. Praise the Lord. Pastor Joakim, we appreciate you so very much. Pastor Joakim, vi uppskattar dig så väldigt mycket. And we honor you today in the gift and the anointing of God's upon your life. And I'm honored to be here again. Well, turn to somebody and smile at them and say, you look fresh and handsome and pretty. Vänd dig till någon och säg, du ser väldigt fräsch och frisk ut. Yeah. I'm a little conflicted this morning. Jag har lite konflikt den här morgonen. I'm caught between two sermons. Jag är liksom har fastnat mellan två predikningar. And the only thing worse than having nothing to preach. Och det som nu är värre än att inte ha någonting att predika. Is having too much to preach. Det är att man har för mycket att predika. But whatever I don't preach
in this service. Men vad jag nu än kommer att predika i den här gudstjänsten. I will in the next time that I speak. Så kommer jag nästa gång göra det. And I'm really enjoying my time here and really enjoyed the service last night. It blessed me. I received from the presence. Jag njuter verkligen av att vara här och jag vart själv välsignad utav gudstjänsten igår kväll. And I'm very very thankful for this opportunity. Och jag är väldigt tacksam för det här tillfället att få dela Guds ord med er. If you have your Bibles, I'd like for you to open them with me, please. Så om du har din bibel med dig, så låt oss öppna den tillsammans. And I think I want to go to jag tror att jag ska gå till Can I preach what I want to? Kan jag predika vad jag vill? I'm going to anyhow. Jag kommer att göra det i alla fall. I want to go to Acts chapter 2. I'm going to change it up on you. Sorry about that. Så vi ska gå till Apostlagärningarna 2. Acts chapter 2. Så Apostlagärningarna 2. I'm not nervous. I hope you're not. Jag är inte nervös. Jag hoppas inte att du är det heller. Several years ago, God gave me a message. Flera år sedan så gav Gud mig ett budskap. And it's been several years since I preached what I'm going to share this morning. Och det är faktiskt flera år sedan jag predikade det här budskapet som jag ska dela med dig nu. But the way that I prepare for a conference. Men det sätt som jag förbereder mig för en konferens. Is I pray and I say, God, I don't want to just go preach a sermon. Gud, jag vill inte bara åka iväg och predika ett budskap. But I want you to give me the right message for the right place. Utan jag vill ha rätt budskap för rätt plats. And then. Och sen, and by the way, if you're a preacher or a teacher, this is a good method to follow in preparing sermons. Och om du är predikant eller lärare, så är det här ett bra sätt för dig att lära dig också hur man förbereder sig. One time the Lord spoke to my heart about David. En gång så talade Herren till mig om David. And the key to David's miracle of defeating Goliath. För en av hemligheterna bakom Davids seger över Goliat. Is found when the scripture said that he gathered a bunch of stones, five stones, and put them in a bag. Det var när han letade efter stenar och fick fem stenar och la dem i sin väska. That's how I study. Och det är så jag studerar. I fill my bag up. Jag fyller min lilla väska. I make deposits and deposits of God's word. Jag lägger in av Guds ord i den här behållaren. I fill myself full of the word of God. Så jag fyller mig själv med Guds ord. And then when it's time to go preach. Och sen då när det är dags att predika. If you put deposits in. Om du nu har lagt in någonting. When you reach into your spiritual bag. När du sträcker dig ner i din andliga väska. You will have something to defeat Goliath with. Då har du någonting som du kan besegra Goliat med. But the problem is. Men problemet ofta. If you don't make deposits. Om du inte lägger in någonting. You can't make withdrawals. Då kan du inte ta ut någonting heller. So fill your bag spiritually up with the word of God. Så fyll din behållare med Guds ord. And when you get up to preach. Och när du kliver upp för att predika. God will always. Då kommer Gud alltid. Have a word that will bring Goliath down. Ge dig ett ord som du fäller Goliat med. And so this message is a message that God gave me several years ago. Så det här är ett budskap som Gud gav mig för många många år sedan. And yet I was reading. I take a lot of outlines with me of sermons when I travel. Så när jag är ute och reser, då tar jag med mig massvis utav predikoutdrag. And I'll just read through them. Och så bara läser jag igenom mina predikoutkast. And just filling my bag up. Och så fyller jag min väska. And I started reading this outline. Och så läste jag det här predikoutkastet. And it became like fire shut up in my bones. Och det var som eld sköt upp i mig. And I can't get it out of me until I preach it. Och nu kan jag inte få det ut mig förrän jag predikat det. And I know it's a morning service. Och jag vet att det är förmiddagsgudstjänst. But will you let some fire hit you this morning? Men tillåter att det kommer lite eld till dig den här morgonen. I'm just checking, am I in the right crowd? Är jag på rätt ställe? Good. Okay, bra. Acts chapter 2. Apostlagärningarna 2. And verse 17. Och i vers 17. Actually, let's back up låt oss backa to upp verse lite. To verse 15. Till vers 15. For these are not drunk as you suppose, since it is the third hour of the day. Det här är inte som ni tror att de här är berusade. Det är bara tredje timmen på dagen. But this is what was spoken by the prophet Joel. Nej, det här är det som är sagt genom profeten Joel. And it shall come to pass in the last days, says God, I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and daughters will prophesy. Och det ska ske de sista dagarna, säger Gud. Jag ska utgjuta min ande över allt kött. Era söner och döttrar ska profetera. Your sons and your daughters
will prophesy. Så era söner och döttrar ska profetera. Your young men will see visions, your old men will dream dreams. Era unga män ska se syner, era gamla män ska ha drömmar. And then in Ephesians chapter 5 and verse 17. Och sen i Efesierbrevet 5 och 17. The apostle Paul said, "Be not drunk on wine, where is in excess." Och där säger han, var inte berusad av vin. But be filled with the Holy Spirit. Utan bli fylld av den helige ande. Speaking to yourselves in hymns and songs. Talandes och sjungandes till dig själv med andliga sånger och hymner. And spiritual songs. Med andliga sånger. Singing, making melody in your heart. Och sjung med melodi i ditt hjärta. Unto the Lord. Och gör det till Herren. So I want to speak to you tonight or today. Jag vill tala till dig nu här på förmiddagen. On it's time to take another drink. Det är tid att ta och dricka lite till. There was a country preacher in the south where I am from. Och det fanns en landsortspredikant därifrån jag kommer. And it's an honor to see the Stocksteels here. I must say, legendary leaders. I love these people. They are amazing. Och den är ära för mig att se paret Stocksteel här. De är legendarer inom kyrkovärlden. But there was a southern preacher. Men det fanns alltså en sydstatspredikant. Way back in the country. Och långt ute på landet. And he was not real educated. Och han hade ingen utbildning. But God used him to preach. Men Gud använde honom när and han predikade. And he got up to preach this text from Acts chapter 2. Och han gick upp och predikade utifrån den här texten i Apostlagärningarna 2. And the scripture that says these men are not drunk as you suppose. De här männen, de är inte berusade som ni tänker. And the name of his sermon was, "You're not as drunk as you're supposed to be." Hans titel på predikan är, ni är inte så berusade som ni borde vara. When I heard that, I liked that. Så när jag hörde det, jag tyckte om det. I want you to turn to your neighbor and say, "I just want you to know." Vänd dig till din granne och säg, "Jag vill att du ska veta." You're not as drunk as you're du supposed to be. Du är inte så berusad som du borde vara. Now I don't drink alcohol. Jag dricker inte alkohol. I'm not a drinker. Jag är inte någon drinkare. I know the Bible teaches moderation, and I'll let you work all that out. Jag vet att Bibeln talar om att vara moderat när det gäller det här, men det får du fundera ut själv. But I know what he was talking about in this scripture. Men jag vet vad Gud talar om i det här bibelstället. When he said, när han säger, the apostle Peter said, "These men are not drunk as you suppose them to be." He didn't deny that they were drunk. Alltså Petrus förnekade inte att de var berusade, men inte av vanligt vin. He said they're not drunk like you suppose them to be. De är inte berusade så som ni tänker att de är. They were drunk. De var berusade. They just were not drunk on what he thought they were drunk on. De var bara inte berusade av vad de trodde att de var berusade av. The word drunk means to be overwhelmed. Att vara berusad, det betyder att vara överväldigad. To be intoxicated. Att vara förgiftad. To be under the influence of. Att vara under influensen av. They were drunk. De var berusade. Under the influence. Under inflytande av. Of the Holy Spirit. Den helige ande. They were overwhelmed. De var överväldigade. They were intoxicated. De var förgiftade. They were under the influence, de var under inflytande, the heavy influence, det tunga inflytande, of the Holy Spirit, av den helige ande. And I want you to see this because I was in California some time ago. Så jag vill att du ska se det. Jag var i Kalifornien för en tid sedan. And I saw a bumper sticker on the back of a car. Och då såg jag en sån här bildekal. And the bumper sticker said these words. Och den här bildekalen sa de här. How to avoid a hangover. Att hur man undviker baksmälla. Now a hangover is the downside of getting drunk. Alltså baksmällan, det är baksidan utav att ha varit berusad. The hangover is when ecstasy turns to agony. Det är baksmällan är när upprymdheten vänds i depression. The hangover is when the high becomes low. Det är när det höga vänder ner till det låga. The hangover is when the excitement. Baksmällan, det är när den här upprymdheten becomes sickening. Det man blir sjuk.
And this bumper sticker said, "How to avoid a hangover." Och den här bildekollen sa hur man undviker baksmälla. And then it said, "Stay drunk." Fortsätt att vara berusad. Det var lösningen på det hela. I want to preach today that there's a way you can avoid spiritual hangovers. Jag vill predika då hur du undviker att ha en andlig baksmälla. If you're sick of prayer. Om du blir sjuk av bön. If you're sick of church. Eller om du är trött på församlingen. If you're sick of preaching. Om du är trött på predikanten. If you're sick of conferences. Om du är trött på konferenser. If you're sick of serving. Om du är trött på tjäna. If you're sick and tired of worshiping. Om du är trött på bara prisa Gud. You need to take another drink. Då behöver du dricka lite mer. Because you are having a spiritual hangover. Därför att du har en andlig baksmälla. And the only way to avoid a hangover. Och det enda sättet du kan undvika en andlig baksmälla på. Is to stay drunk. Det är att fortsätta vara berusad. Take another drink. Så ta en drick mer. And you can avoid. Och du kan undvika. You can avoid. Du kan undvika. Being sick of spiritual stuff. Och att du är trött och bara sjuk på de här andliga sakerna. If you're getting sick of living right. Och om du är trött på att leva rätt. If you're getting sick of resisting temptation. Om du är bara trött av att hela tiden konfronteras med synd. Just take another drink. Drick mer. Because the way you avoid getting sick and getting hung over spiritually. För det sätt som du undviker på att få den här baksmällan att vara sjuk och eländig. Is stay drunk. Det är att fortsätta vara berusad av anden. Now my observations of a drunk. Mina observationer när det gäller berusade människor. I'm going to give you in just a moment. Ska jag ge det om en liten stund. But there are too many Pentecostal sippers. Men det är för många pentekostala smuttare. They just take a little sip of the Holy Spirit. De smuttar lite bara på den helige ande. Just enough of the Holy Spirit. Ja, bara tillräckligt utav den helige ande. To say I have the Holy Spirit. För att kunna säga jag har den helige ande. But I'm not under the influence of the Holy Spirit. Men jag är inte under inflytande av den helige ande. He's not in control of me. Det är inte han som kontrollerar mig. Because when you really are drunk on the Spirit. För att när du är berusad av anden. You're not just a social drinker. Du är inte en social människa. You don't just take a drink in church on Sunday morning. Utan du tar bara inte din dryck på söndag morgon. But you stay under the influence of the Holy Spirit. Utan du fortsätter under inflytandet av den helige ande. All week long. Hela veckan lång. And so I want to give you some observations of a drunk. Så jag ska bara ge dig några karaktäristiska. Do you all know what a drunk is? Du vet vad om man säger ett fyllo. How many of you have ever been drunk? Hur många är det som har varit berusade någon gång? And the rest of you are lying, many of you. Och de flesta av er andra ni. How many of you have ever been drunk? Hur många är det som har varit drucken någon gång? That's what I thought. Ja, det var det jag tänkte. You know, one of the first things that happens to a drunk. Det första som händer med en berusad människa. When they get under the influence. När de kommer under inflytandet. It changes the way they talk. Det förändrar det sätt varpå de pratar. And I want to say if you're talking negative. Och jag vill säga så här, om du talar negativt. If you're talking about giving up. Om du talar om att ge upp. If you're talking about quitting. Om du talar om att nu bara lägger jag av. If you're talking about how great the church used to be. Och du talar om hur bra kyrkan var en gång. That is not the Holy Spirit. Det är inte den helige ande. Influencing your conversation. Som influerar ditt sätt att tala. And you need to take another drink. Och då måste du dricka lite mer av anden. Because when you get negative. Därför att när du blir negativ. It's a sign you're not as drunk as you're supposed to be. Det är ett tecken på att inte så berusad som det borde vara. The Holy Spirit won't let you talk negative. Därför att den helige ande tillåter inte dig att tala negativt. The Holy Spirit is a positive spirit. Därför att den helige ande är en positiv ande. Full of faith. Full av tro. Full of victory. Full av seger. And when our mouth. Och när vår mun gets negative. Blir negativ. When we go around looking like. Och när vi går omkring och ser ut som the cover girl for the Book of Lamentations. Som omslagsflickan för Klagovisorna. When we go around, när vi går omkring, negaholics, och är alltså negativa alkoholiker.
Everything's bad, everything's gloom, everything's sad. Allt är hemskt, allt är tråkigt. You are not full of the Holy Spirit. Då är du inte full av den helige ande. The Holy Spirit won't let you stay down. Den helige ande vill inte att du är där nere. He'll show you victory when you're going through a tough season. Han visar dig seger när du går igenom tuffa omständigheter. And we need to take another drink. Och då behöver vi dricka lite mer av honom. Somebody shout amen. Är det någon som kan ropa amen? I'll tell you something else I've learned about drunks. Och någonting annat som jag har lärt mig. If you are a real drunk, om du är riktigt berusad, drunks are never far from a binge. from a binge. I don't know how to say it. That's your job. Berusade de aldrig långt borta från falling off the wagon. att ramla och a drunk. They're never far from a binge or getting drunk. Ja, de är aldrig långt borta ifrån att antingen falla eller få i sig mer. When things get bad, när saker och ting går dåligt, a big drinker, a drunk, en som verkligen är berusad, when things get bad, när saker går dåligt, they'll say I'm going to get drunk. Då säger de att jag ska bli mer berusad. When things get good, och när saker blir bra, they say let's get drunk. Och låt oss bli berusade mer nu. So whether things are bad, så antingen det är dåligt eller bra, or whether things are good, eller om det är bra, they're just about one hallelujah away. Där är de bara ett halleluja borta. Either way, antingen eller, from getting drunk. Från att bli berusade. I'm telling you, that's how we're supposed to be. Det är så vi ska vara. If things are bad, om saker och ting är dåliga, I'm about to get drunk. Då måste jag bli berusad. And let the Holy Spirit fill me. Och låt den helige ande fylla with mig. With faith and courage. Med tro och mod. And vision and anointing. Och med smörjelse och vision. And if things are going good, och om saker blir bra, I'm gonna take another drink and get drunk. Och då ska jag ta en dryck till och bli berusad. And celebrate the goodness of the Lord. Och så ska jag fira att det går bra. But either way, men så oavsett, we're supposed to take another drink. Så ska vi dricka mer. Turn to somebody and say, "Will you take a drink with me?" Vänd dig till någon och säg, "Vill du dricka med mig?" I'm gonna keep preaching. Jag ska fortsätta predika. I'm enjoying my preaching right now. Jag bara njuter av min predikan just nu. The only way, here's the next point. Här är nästa punkt. The only way to endure a drunk. Det enda sättet man kan stå ut med en berusad människa is to get drunk with them. Det är att bli berusad med dem. Sober folks, de som är nyktra, despise drunk folks. De föraktar berusade människor. Sober folks, nyktra människor, get around drunk folks. Och så kommer de tillsammans med berusade människor. And they start despising them. Då börjar de förakta dem. They roll their eyes at them. Och de rullar med ögonen. If you despise the move of God, om du föraktar Guds verk, if you despise shouting and speaking in tongues, om du föraktar att man ropar högt och talar i tungor, if you despise prayer and living right and worshiping God and giving your tithes and your offerings, om du föraktar att ge tionde, prisa Gud högt och be och såna saker, you are too sober. Då är du för nykter. You need to take another drink. Då behöver du dricka mer. I dare you to give God a praise and take another drink. Jag utmanar dig att prisa Gud och dricka mer utav anden. Halleluja. I read the story of a man who was in a bar. Jag läste en historia om en man som var en bar. And he was drinking strong liquor. Och så drack han stark sprit. In the shot glass. I såna här små glas. And he would take the liquor. Och så tog han spriten. And he would drink it. Och så drack han det. And he would slam it down on the bar. Och så smällde han ner glaset på bardisken. And the bartender would walk over and fill it again. Bartendern gick över och fyllde upp glaset igen. And every time he would take a drink, och varenda gång han drack, he had a jacket on. Så hade han en jacka på sig. And he would open his jacket. Öppnade han jackan. And inside, he would look inside his jacket. Och då tittade han på insidan av jackan. And then he would close it. Och så stängde han jackan. And then he would take another drink. Och så tog han en ny. And then he would open it. Och så öppnade han jackan. He would look. Och så tittade han. He would close it. Och så stängde han jackan och drack. And he would take another drink. Och så tog han en drink till. And so the bartender said to him. Så bartendern frågade honom. After about five or six drinks. Efter fem, sex drinkar. What are you doing? Vad sysslar du med? Why every time you take a drink? Varenda gång du dricker så öppnar du jackan. You open up the inside of your coat and you look at it. Du tittar på insidan.
He said, "Well, sir, let me tell you something." Och då säger han, "Ja, min herre, låt mig berätta någonting." He said, "I am married to the ugliest woman in the world." Jag är gift med den fulaste kvinnan du kan tänka dig. And I have a picture of her on my pocket inside. Och jag har en bild av henne på insidan av min jacka. And he said, "The way that I know I've had too much to drink." Och på det sätt jag vet att nu vet jag att jag har druckit för mycket. Is when she starts looking pretty. Det är när hon börjar se vacker ut. I know. Då vet jag. I've had too much då to drink. Då har jag druckit för mycket. When folks get drunk. Come on, you gotta help me preach. When folks get drunk, när människor blir berusade, ugly things, fula saker, start looking pretty. Då blir de helt plötsligt vackra. If praise is unattractive to you, och om lovprisning inte är attraktivt för dig, you need to take another drink. Då behöver du dricka mer. If living holy is not attractive to you, om att leva heligt inte är attraktivt för dig, you need to take another drink. Då behöver du dricka mer. If this book is not beautiful to you, om den här boken inte är vacker för dig, if coming to church is not beautiful to you, om att komma till församlingen inte är vacker för dig, you need to take another drink. Då behöver du dricka mer. Because when you get drunk in the Holy Spirit, därför att när du blir berusad i den helige ande, what is unattractive to the world, det som är oattraktivt för världen, becomes beautiful to us. Det blir vackert för oss. Prayer is beautiful. Bön är vackert. Praise is beautiful. Lovprisning är vackert. Praying in the Holy Spirit is beautiful. Bön i den helige ande är vackert. And you need to take another drink. Och du behöver dricka lite mer. Until ugly, tills det som är ful, becomes pretty again. Blir vackert igen. God's house is beautiful. Guds hus är vackert. I said God's house is beautiful. Guds hus är vackert. Well, I'm gonna go to church. Oh, jag ska gå till församlingen. I kind of dread it. Oh, jag fruktar det. And I guess I gotta be an usher. Oh, jag ska vara mötesvärd. You need another drink. Nej, du behöver dricka mer. Because when you're drunk, därför att när du är berusad, it's not ugly. Då är det inte fult längre. It's beautiful. Det är vackert. The house of the Lord is beautiful. Herrens hus är vackert. Take a praise break and give Jesus praise. Låt oss ta en paus och prisa Gud en stund. Come on, you're not as drunk as you're supposed to be. Du är inte så berusad som du borde vara. Halleluja. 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 Folks, this is about as good as it's going to get. If you're going to get something, you're going to have to receive it while I preach. Det blir inte bättre än så här, så om du ska ta emot någonting får du göra det nu. Here's a big one. Är en annan sak. Drunks have no feelings. Berusade människor, de har inga känslor. The Bible said in Proverbs 23 and verse 35, "They have beaten me and I felt it not." Ordspråksboken 23:35 säger, de slår mig men jag känner ingenting. That's a reference to a guy who got drunk. Det här är alltså en referens till någon som blev berusad. And he got so drunk. Och han blev så berusad. That somebody beat him up. Det var någon som slog honom. And he wakes up the next morning. Han vaknade upp nästa morgon. And he didn't even know it. Och han visste inte ens om det. He looked in the mirror. Han tittade i spegeln. And his nose was that way. Och näsan var krokig. His eye was black. Och han hade blå ögon. His lip was busted. Och hans läpp var sprucken. But he was so drunk. Men han var så berusad. That he said, "They have beaten me." De har slagit mig. And I didn't even know it. Och jag visste inte ens om det. Jag kände det inte. They busted me up. De slog mig sönder och samman. And I didn't even feel it. Och jag kände det inte ens. The reason we have to tiptoe around the church. Orsaken till att vi tassar omkring kyrkan. Afraid of hurting somebody's feelings. Att vi är rädda att såra någon. The reason that we are always worried about getting offended. Alltså orsaken till att vi är så rädda hela tiden att bli sårade. Is there too many sober Christians? Det är därför att det finns för många nyktra kristna. My feelings got hurt. Och mina känslor blev sårade. They didn't let me sing the solo. Och jag fick inte sjunga solo. When Satan, I tell people, when Satan fell out of heaven, he landed in my choir. När djävulen ramlade ur himlen, då landade han i min kör. We're gonna get there, I promise you. Okay.
You know what your problem is? Du vet vad ditt problem är. I'm just gonna tell you, I'm gonna preach like I want to. You're not drunk enough. Du är inte berusad nog. Because when you're drunk, därför att när du är berusad, people can talk about you. Då kan människor tala om dig. People can put you down. De kan trycka ner dig. People can laugh at you. De kan skratta åt dig. And you just say, "Hit me again." Och då säger man, "Slå mig." Hallelujah! Oh, praise the Lord! Oh, I love Jesus. Jag älskar Jesus. All these people offended all the time. Och det finns de som är så lättsårade. Somebody said something about you. Någon sa någonting om dig. You need to take another drink. Du behöver dricka lite mer. And when you take another drink, därför att när du dricker mer, they can hit you and you don't even feel it. Då slår de dig och du känner ingenting. I'm not going to be offended for the next 20 years. Jag ska inte bli sårad för de nästa 20 åren. And have to sit on the other side of the church because I'm mad at sister so and so. Och jag kommer sitta där därför att jag är sur på någon där. I'm gonna get drunk. Jag ska bli berusad. And I'm gonna go up to him. Och jag ska gå upp till honom. And say, I just love you. Jag bara älskar dig. Come on and clap your hands. Klappa and take another drink. Ta en drink. Too much offense and unforgiveness in the church. Det är för mycket sårade känslor och oförlåtelse i församlingen. Hallelujah. Hallelujah. Turn to somebody and say, I feel a little tipsy right now. Säg till någon, jag känner mig lite berusad nu. I'm almost through. I'm almost through. That's not klar. But I want to tell you something else about a drunk. Men jag ska säga någonting annat om berusade människor. Anybody feeling a little drunk yet? Are you taking a drink? Känner du lite? Okay. A drunk hates to drink by themselves. En som är berusad eller den som vill dricka, han hatar att dricka själv, ensam. Just turn to your husband or wife and say, "Will you take a drink with me right now?" Säg till din maka, vill du dricka lite med mig nu? But a drunk has no pride. Därför att en berusad har ingen stolthet. A drunk has no pride. En berusad människa har ingen stolthet. The reason some people never get free. Orsaken till varför en del människor inte blir fria, they never get loose. Det är därför att de blir aldrig lössläppta. De blir inte fria. Because when you get drunk, därför att när du blir berusad, a drunk doesn't care if their shirt tail gets out. En berusad människa, de bryr sig inte om hur skjortan hänger. A drunk doesn't care if her mascara starts running. Och det spelar ingen roll om mascaran rinner. A drunk just says, "I just feel good." De säger bara, "Åh, jag känner mig bra." And if you're too proud, om du är för stolt, to praise God, att prisa Gud, to lift your hands, att lyfta händerna, and to glorify God, och ära Gud, to shout and dance, och att dansa och ropa, you need to take another drink. Då behöver du dricka lite till. I'll tell you something else about a drunk. Jag ska säga någonting mer om en som är drucken. Drunks talk a lot. De berusade, de pratar väldigt mycket. You can't shut up. A drunk. Du kan inte få tyst på en som är berusad. Maybe the reason there's such a lack of Christian witnessing. Kanske det beror på att det är så tyst bland kristna. We're not drunk enough. Det är därför att vi inte är berusade nog. When you first got saved, när du först blev frälst, and filled with the Holy Spirit, blev fylld med den helige ande, you told everybody about Jesus. Då berättade du för alla om Jesus. You came in from work on from church on Sunday and went into work on Monday. Och du kom från kyrkan på söndag på jobbet på måndag. Oh my God, you should have been at my church Sunday. Och så säger du på jobbet, du skulle ha varit här för mercy, my pastor preached so good. Oj, min pastor han predikade. I tell you, God showed up. Och du vet att Gud bara kom på mötet där. When you are a drunk, när du är drucken, you talk, då pratar you du. You witness, då vittnar du. You talk about the goodness of the Lord. Då talar om you Guds talk godhet. About church last night. Du talar you om talk about what the Lord's done. Du talar not om just vad on Sunday, gjort, inte bara but på all söndag, week long. Men hela veckan lång. Have you lost your witness? Har du tappat vittnandet? When's the last time you talked to somebody in the gym or somebody in school? När var det sist du talade med någon på gymmet eller jobbet eller you're någon annanstans? You're not as drunk as you're supposed to be. Du är inte så berusad som du borde vara. Because a drunk will talk. They'll talk to people they don't hang out with. De talar med människor de inte ens umgås med. A drunk doesn't know a stranger. En berusad, de vet inte att det är en främling. They'll talk to anybody. De talar med vem som helst.
Drunks talk a lot. Så berusade människor, de pratar mycket. Let me tell you about my church. Låt mig berätta om min församling. Let me tell you about my Jesus. Låt mig berätta om min Jesus. Some of you used to do it when you were drunk. Så en del av er gjorde det när du var berusad. But now you're just a sipper. Men nu är du bara en smuttare. And you never talk about Jesus. Och du talar aldrig om Jesus. I'll tell you something else about a drunk. Någonting annat om berusade människor. A drunk will give you the shirt off their back. En berusad, de kan ge dig vad som helst. If you've got a need, om du har ett behov, and you're near a drunk, och du är närheten av en som är berusad, and he sees the video, och han ser dig, I'll give it all. Och då bara tar de ut allt de har. Just take it all. Jag bara tar alltihopa du. Wonder if we're not too sober. Jag undrar om vi inte är lite för nyktra. If you don't tithe and give in offerings, you're not as drunk as you're supposed to be. Om du inte ger tionde offer, då är du inte så berusad som du brukar. It's a spiritual thing. Det är en andlig lag. And when you're full of the Holy Spirit, därför att när du fyller av den helige ande, the Holy Spirit will impress you to give. Då kommer den helige ande och the Holy Spirit att du ska push ge. You to give. Han kommer att trycka på dig att du ska and ge. And tell you to give. Och berätta för dig att du ska ge. And we need to take another drink. Så vi behöver dricka lite mer. Hallelujah. Hallelujah. Some of you have cirrhosis of the giver. Cirrhosis. Good luck. Cirrhosis of the giver. That's okay. Okay. I'm almost through. That's not klar. Are you getting anything out of this? Får du ut någonting av det här? I'm talking about being filled with the Holy Spirit. Jag talar om att bli fylld av den helige ande. These are not drunk as you suppose, but this is that which was spoken by the prophet Joel. Nej, de är inte berusade som ni tänker, utan det här är uppfyllelsen av Joels profetia. When you're drunk, när du är berusad, you'll love everybody. Då älskar du alla. You don't have to dodge anybody. Du behöver inte knuffa någon bort ifrån dig. You don't have to go out one side where the exit is that you can get out and not see that person. Du behöver inte gå ut den där ingången bara för att den du inte tycker om gick ut den ingången. When you are full of the Holy Spirit. När du är full av den helige ande. You'll love everybody. Då älskar du alla. If you're mad, om du är arg, if you're offended, om du är sårad, if you're upset, om du är upprörd, you're too sober. Då är du för nykter. You just don't know what they've done to me. You'll love everybody. Du kommer älska alla. You'll love the black man. Du älskar den mörkhyade. You'll love the white man. Du älskar de som har ljus skinn. You'll love the brown man. Du älskar de som har brunt skinn. You'll love the Asian man. Du älskar asiater. You'll love the Christian. Du älskar kristna. You'll love the Jew. Du älskar juden. You'll love the Palestinian. Du älskar palestinierna. You'll love everybody. Du älskar alla. When you are full of the Holy Spirit. När du är fylld av den helige ande. A drunk says, I just love you. Och en berusad säger, oh, jag älskar dig. And we need to be filled with the Holy Spirit and his love one for another. Och vi behöver bli fyllda av den helige ande och hans kärlek för varandra. You'll love the drunk. Du kommer att älska den som är berusad. You'll love the drug addict. Du kommer att älska den you'll som är drogberoende. You'll love the rich man and the poor man. Du älskar den rika och den fattiga. You'll love the homosexual. Du kommer att älska den som är homosexuell. You'll love those in the gay lifestyle. Du kommer att älska de som är med i gayparaden. When you are full of the Holy Spirit. När du är fylld av den helige ande. You will love people. Då kommer du att älska människor. I have one more point I want to make. En punkt till som jag vill dela. There was a little mouse. Det var en liten mus that lived in a restaurant. Som levde i en restaurang. And there was a man who was there in the restaurant eating. Och så var det en man som var där åt på restaurangen. And he was drinking a big bottle of wine. Och han drack en stor flaska vin. And then he drank another bottle of wine. Så tog han en flaska till också. And then they brought him another bottle and he accidentally knocked it over. Och så en tredje och den olyckligtvis så knuffade han omkull den. And the bottle of wine was knocked over. Och den var ju inte tom. And
it began to pour out onto the floor. Så vinet rann ner på golvet. And the wine flowed down a little stream and it got to a drain that was in the floor. Och så sen så rann ju vinet ner och det hittade en skåla där det fortsatte att rinna. And that's where the little mouse lived. Och precis just där bodde musen. And when the wine started flowing down the drain. Och när nu vinet kom ner här. The little mouse opened his mouth. Öppnade musen sin mun. And he began to take huge gulps of that wine. Och så drack han stora klunkar av vin. And a few moments later. Och några ögonblick senare. That little mouse walked out. Den där lilla musen klev ut mitten av restaurangen. Climbed up on a stool. Och klev upp på en stol. Stood up on his hind legs. Och stod på bakbenen. Held up his front paws. Och tog upp framtassarna. And said, "Where is that cat?" Vart är den där katten någonstans? When you're full of the Holy Spirit, när du är fylld av den helige ande, you get your fight back. Då kommer du få stridslusten tillbaka. You say, "Where is that devil?" Var är den där djävulen någonstans? I'm going to fight sin. Jag ska slåss mot synden. I'm going to fight for my church. Jag ska slåss för min församling. I'm going to fight for my vision. Jag ska slåss för min vision. I'm going to fight for my ministry. Jag ska slåss för tjänsten. I'm going to fight for my marriage. Jag ska slåss för mitt äktenskap. I'm going to fight for my family. Jag ska slåss för min Where familj. Where is that devil? Är djävulen någonstans? A drunk is not afraid to fight. En drucken är inte rädd att slåss. A drunk will fight somebody a lot bigger than they are. En drucken kan slåss mot en som är jättestor. Because they're under the influence. Därför att de är under inflytande. They feel like I can do anything. De känner jag kan göra vad som helst. We need to take another drink. Vi behöver dricka lite till. And get our fight back. Och få stridslusten tillbaka. And say my church will grow this year. Och säga min församling ska växa. We will see increase. We will see souls saved. Vi ska se människor frälsta. Vart är djävulen? Greater is he that is in me. Därför att större han som är i mig. Than he that is in the world. Än han som är i världen. Somebody give the Lord a great praise right now. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. If you're afraid, om du är rädd, I said if you're afraid, jag sa om du är rädd, you need to take another drink. Du behöver dricka lite till. If the enemy's got you trembling because of the needs in your ministry, om fienden har fått dig att darra på grund av behoven i din tjänst, you need to take another drink. Då behöver du dricka lite till. If there's anybody in your church that is manipulating you, om det är någon i din församling som håller på att manipulera dig, you need to take another drink. Då behöver du dricka lite till. Because the Holy Spirit will make you bolder than their face. Därför att den helige ande kommer att göra dig mer frimodig än vad de är. Will cause you to say spiritually, where is that devil? Därför att den helige ande kommer att säga i dig på insidan så att du säger vart är djävulen? You're not going to have my children, you're not going to have my family, you're not going to have my church. Och då kommer du att säga du ska inte ta min familj, du ska inte ta mina barn, du ska inte ta min församling. Stand up on your feet. Låt oss stå upp tillsammans. Lift your hands up and open your mouth. Lord, bara lyft händerna och öppna din mun. And take another drink. Och så börjar du dricka. Say, Lord, fill me. Säg, Herre, fyll mig. Fill me with the Holy Spirit. Fyll mig, Herre, med den helige ande. Until I don't have any feelings. Så att jag inte har några känslor. Until I don't have any hurt feelings. Så att jag inte har några sårade känslor. Until I'm not licking the wounds of past hurts. Så att jag inte slickar såren fill me, Holy Spirit. Tidigare oförrötter. Until I talk about Jesus. Fyll mig så att jag börjar Until prata I'm a om bold Jesus. Witness. Så att jag är frimodig fill vittne. Me until you're the main part of my conversation again. Så att du again. Är den jag pratar mest om. Fill me, Holy Spirit. Fyll mig, helig ande. Until I don't have any pride. Så att jag inte har någon stolthet längre. I lose my pride. Oh, jag bara I'll say what you want me to say. Jag säger vad du vill att jag ska säga. I'll do what you want me to do. Jag gör vad du vill att jag ska göra. I'll be what you've called me to be. Jag kommer att vara det du har kallat mig att vara. Holy Spirit, fill me. Helig ande, fyll mig. Until ugly things. Tills fula saker. Look beautiful again. Se vackra ut igen. Fasting is beautiful. Att fasta det är vackert. Prayer is beautiful. Bön är vackert. Sacrifice is beautiful. Att offra är vackert. Tithing is beautiful. Tionde givandet so är vackert. So fill me. Fyll mig, Herre. Until my attitude. Tills min attityd. It's like I'm under the influence. Så är den under inflytande. Of the Holy Spirit. Av den helige ande.
Fill me with a fight. Fyll mig med stridslust. Fill me with a boldness. Fyll mig med frimodighet. I've come, I want my fight back. I feel this. Jag vill ha min fighting spirit tillbaka. I want my fight back. Jag vill ha min fighting spirit tillbaka. I am not a victim. Jag är inget offer. Greater is he that is in me. Större han som than bor i he mig that is in the world. Den som är i världen. I have authority over the cat. Jag har auktoritet över katten. In Jesus name. I Jesu namn. Hallelujah. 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 Run the devil out of your home. Bas, kör ut djävulen ur ditt hem. The anointing is on you to fight. Därför att smörjelsen är över dig så att du kan slåss. Fight for your children. Slåss för dina barn. Fight for your health. Slåss för din hälsa. Be healed in the name of Jesus. Var helad i Jesu namn. Be restored by the power of the Holy Spirit. Upprättad i den helige Andes kraft. Quit backing up. Backa inte. And get up on your hand legs. Utan kom upp på bakbenen. And say, where is that devil? Var är den där djävulen? Hallelujah. Hallelujah. I come to you in the name of the Lord. Jag kommer till dig i Herrens namn. Goliath, you're coming down. Goliath, du faller. I have the Holy Spirit. Därför att jag har den helige Ande. On my side. På min sida. Glory. Now I want you to reach over and lay your hands on somebody. Bara sträck dig mot någon, lägg händerna på dem. And God's going to refill them with the Holy Ghost right now. Och Gud kommer att återfylla dem med den helige Ande. Pray until you're praying in the Holy Ghost. Be så att den helige Ande kommer. I thank you for supernatural power. Yes, yes. I thank you that we're not standing on this platform by chance. No. But right now, we agree together that the church is going to be built. In the Jesus property name. Is going to be acquired. The miracle is going to happen. Yes, no devil can stop no. it. We defy you, you foul spirit. Yes, in the name I will build my church and the gates of hell. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. People are being healed right now. Pray. Människor blir helade just nu. People are being healed right now. Just nu blir människor helade. Make room for healing. Gör rum för helande. Make room for healing. Gör rum för helande. People are being healed in the balcony. Människor blir helade på läktarna. People are being healed on this main floor. Bli helade här nere på golvet. The Holy Spirit is pouring in the oil and the wine. Det helige Ande häller i din olja. Han helar dig. The Lord, I hear him saying, make room for healing right now. Jag hör den helige Ande säga, make room for helande. Gör plats för helande. Otorabashi. Glory, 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 glory. Oh, ära, ära, ära. The Lord spoke to me something the other day. Herren sa någonting till mig häromdagen. I'm almost done. Jag är snart klar. But the Lord spoke something to me in the south where I'm from. Och Herren sa det här när jag var i södern där jag kommer från. We drink sweet tea. Och där dricker vi sött te. It's very sweet. Det är väldigt sött. They put the sugar in it when they make it. Och de häller i sockret medan de brygger det. It's what we would drink in heaven. Och det var det vi kommer att dricka hem himlen. But I pastor a church in California. Men jag är också pastor för en församling i Kalifornien. They're very health conscious in California. Och där är de väldigt hälsomedvetna. And you cannot find sweet tea in California. Och där kan man inte hitta sött te. Every restaurant. Varenda restaurang. I want sweet tea. Då vill jag ha sött te. We don't have sweet tea. Och då säger jag, vi har inte det. They will bring me unsweetened tea. Då tar de osötat te. And then they will bring packs of sugar. Och så sen så tar de med sig en massa sockerförpackningar. It is not the same. Nej, men det är inte samma sak. I try. Jag försöker, jag häller i socker. And I try. Och jag försöker. And I try. Och jag försöker. And it's then that I got the revelation. Och det var då jag fick uppenbarelsen. Sugar. Socker. Does not make tea sweet. Det gör inte teet sött. It's the stirring. Det är rörandet. You can have the Holy Spirit in you. Du kan ha den helige ande i dig. And it do you no good. Men det händer ingenting med dig. You have to stir up. Du måste röra upp den helige ande. And I know this is a simple little sermon. I could have preached something else, but the Lord said, they know enough word to defeat every demon in Sweden. Jag vet att det var en enkel predikan. What they really need is a good stirring.
och de har mycket av ordet i sig. Men vad de behöver det är att någon rör upp dig i dem. I want you to reach over and grab somebody. Jag vill att du bara tar tag i någon. And say, it's time for you to get stirred up again. Det är tid för dig att bli upplivad igen. I stir up the gifts. Amen. Come on, Pastor. Amen, amen, amen. I stir up yes, the gifts Lord. That are in you. Hallelujah. Stir it up. Bara uppliva gåvorna. Stir your vision. Uppliva visionen. Stir the gifts up. Uppliva gåvorna. Stir the anointing up. Uppliva smörjelsen. Stir your faith up. Bara uppliva din tro. Stir it up. Rör upp det. Change the world. Du kan förändra världen. Stir it up. Rör upp det. Stir it up. Rör upp det. Halleluja. Halleluja. Stir it up. Rör upp det. It's in you. Stir it up. Rör upp det. Hallelujah. Come on, church. Kom praise igen. Him. Låt oss prisa praise you. Praise it. Praise, praise him. Praise him. Stir it up. Bara uppliva det. Stir it up. Uppliva det. Stir it up. Uppliva. Be all right with me. Det är helt okej med mig. If we all got a little drunk here. Om vi blir lite druckna. See, this is it for me. Därför att det här är tillräckligt för mig. I don't have any clubs to go to. Jag har ju inga klubbar att gå till. This is my party. Det här är mitt party. I don't go to those places anymore. Ja, men jag går ju inte till de där ställena längre. So if I'm gonna have a good time, I'm gonna have it right here. Så om vi ska ha en härlig stund, I don't have anywhere to back it up, but right here. Just här ska vara. I don't have anywhere to jump and leap and shout, but right here. Jag har ingen annanstans att hoppa och dansa. So people say you need to calm down. This is my party. Ja, men du måste lugna ner dig. Nej, det här är mitt party. When you live right, church is a joy. Därför att när du lever rätt, då är församlingen din glädje. Come on, stir it up one more time. Turn up the yes. Stir it up. Hallelujah. Hallelujah. Everybody put your hand on your belly. Alla lägger sin hand på magen. Say out of my belly. Ut ur mitt innersta. Shall flow rivers. Ska flöda strömmar. Of living water. Av levande vatten. I take another drink. Jag kommer att dricka igen. I receive the new wine. Jag tar emot det nya vinet. I receive the power of the Holy Spirit. Jag tar emot kraften i den helige ande. And I stir up the gifts. Och jag livar upp gåvorna. The gift of prophecy. Gåvan att profetera. The gift of tongues. Gåvan att tala tungor. The gift of interpretation. Gåvan att uttyda. The working of miracles. Kraftgärningarna. The gift of healing. Helandets nådegåva. The discerning of spirits. Urskillnaden av andar. I receive. Jag tar emot. A Holy Ghost stirring. Av den helige andes upplivande i Jesu namn. Shout and rejoice. Och bara ropa och flöjda. Tack Jesus, bara fortsätta en liten stund. Åh, oh, halleluja, halleluja, halleluja. Prisa våra Herrens namn. Varro rom, låt det röras om. Riktigt rejält på insidan. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Vet du, igår kväll efter kvällsmötet så hade vi ett ungdomsmöte här inne. Och jag noterade en sak med ungdomarna. Att när vi började lovsjunga riktigt, riktigt rejält. Så liksom ville de vara här framme. Många av dem kände att det var kanske länge sedan man rörde sig lite grann. Man dansade, man jublade. Man vågade bryta igenom isen som så lätt vill lägga sig över den hela tiden. Och jag kände innan vi går härifrån så ska vi ge det tillfälle att dansa och jubla inför Herren. Kanske var länge sedan du gjorde det. Kanske var länge sedan, det kanske är precis vad du behöver göra just nu. För att uppliva nådegåvan på insidan. Åh, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Prisat vare Herren. Tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus,
Tack Jesus. Helige ande, helige ande, helige ande. Från den yngste till den äldste. Från den yngste till den äldste. I Jesu namn, Herre. Vi prisar dig för ett upplivande, ett upprörande och ett uppfyllande. Dagligen, Herre. Dagligen, Herre. För varje dag som går ska vi låta oss uppfyllas av anden. Åh, halleluja, om du tror det, om du tänker dig att det här är vad min framtid ska innebära, ska vi bara jubla en gång till inför Herren. Prisa honom och lova honom. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Vi ska sjunga en lovsång nu. Nu har du några minuter på dig att bryta igenom den sista isresterna av din situation. Kanske är en pressad, utmanande situation. Det kanske var länge sedan du kände andens flöde. Länge sedan du kände glädje. Länge sedan du kände det där pålande, underbara, spontana. Ta det här tillfället nu och bara jubla och sätt ett sigill på din framtid. Jag ska glädja mig i Herren. Jag ska bryta igenom mörkret och jag ska låta mig upp fyllas av den helige ande. Och vill du det så går det alldeles utmärkt, hur gammal eller ung du än är, att komma fram hit och bara göra som ett statement för ditt eget liv. Jag ska prisa Herren med hela mitt hjärta. Och allt folket sa, amen. Är du redo att prisa Gud? Amen. Är du redo att lova honom en liten stund här inne? Prisa vi honom och ger allt du har. Halleluja. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Du som är ledare har alltså chans att höra Jensen Franklin igen. Klockan 13 uppe på läktaren så har vi ett ledarmöte. Du har också chans att få förbön. Som sagt, efter varje möte så har du möjlighet att gå upp på läktaren och hitta biblioteket där bakom. Så finns det människor som är beredda att be för dig.
och om en kvart så är alltså information om Livets Ords kristna gymnasium ute på konferenstorget, så missa inte det. Och så laddar vi om för en hejdundrandes onsdag, eller vad säger ni? Tack ska ni ha!